Hej och välkomna tillbaka till en helt ny dag av Stockholms öppna hus som är digitalt här för amerikanska gymnasiet. Vi sätter just nu live från amerikanska gymnasiet här i Göteborg. Här med mig har jag Henrik och Tilda. Och jag är Linnea som går SA 20A. Vi kommer prata om treterminssystemet, klassrum, lokaler, vad som kommer finnas på amerikanska gymnasiet i Stockholm och mycket mer. Men jag tänkte börja med att fråga, vad är era tre highlights av skolan här? Mina tre highlights är bland annat, det finns ett mått jag brukar mynta, att det finns mycket den här skolan inte har, men det finns någonting den har som jag menar är värt mycket mer än allt det andra. Och det är en gemenskap, alltså det är en otroligt fin gemenskap på den här skolan. Det är en otroligt familjär skola och man kan verkligen prata med alla oavsett årskurs, oavsett program. Och det känns väldigt, väldigt bra, och när man går i korridorerna så säger man hej till varandra. Ja, men det är en väldigt, väldigt fin stämning och det gillar jag. Det finns en väldigt stor tydlighet från lärare med bedömning och betyg. Det är inga konstigheter, utan man kör på och det liksom, man vet var man ligger de olika kurserna. Samtidigt som kopplingen till USA, det internationella, som jag gillar och tycker om USA väldigt mycket. Ja, jag måste instämma med Henrik att det som jag gillar mest med skolan är ju gemenskapen. Att det är en väldigt familjär känsla och man känner sig väldigt trygg och bekväm här. Att det är aldrig så att man inte kan prata med någon, utan alla kan prata med alla. Sedan även de tre terminerna som jag tycker att man kan liksom under en kortare period arbeta effektivt och sen får man lite längre vila emellan. Som jag känner att jag kan liksom maximera mitt arbete. Men sen även då homecoming-eventen. Det är roligt, man får liksom öppna upp sig lite och ja, det är jätteroligt helt enkelt. Så det skulle jag säga. Mm. Mer om tre terminer och homecoming-event kommer senare i programmet. Men nu kommer ni få höra tre highlights från fyra andra elever här på skolan. Jag heter Emma, jag går i årskurs 2 på amerikanska gymnasiet. Mina tre highlights av skolan är för det första att den är nytänkande. Det finns massa delar som är unikt för våran skola. Den andra är variationen mellan svenska och engelska. Hur mycket mer säker man blir på det engelska språket. Och den tredje är våra treterminssystem som gör att man verkligen orkar med hela året. Hej, jag heter Elin och jag går årskurs 2 på amerikanska gymnasiet. Mina tre highlights är poängskalan och det är tydligheten på våra prov och bedömningar, engelskan, det engelska språket och så även elevinflytandet som jag har på skolan. Hej, jag heter Jennifer Engblom. Jag går årskurs 2 på amerikanska gymnasiet i Göteborg. Och mina tre highlights på skolan är för det första att lokalerna är väldigt fräscha. Och alla elever och resterande människor på skolan tar respekt för arbetsmiljön, vilket är superviktigt enligt mig. Min andra highlight är att det är en väldigt kort tröskel till exempelvis arbetslivet eller vidare studier efter gymnasiet, för att man hela tiden blir förberedd inför framtiden. Och min sista highlight är att det är en väldigt liten skola, vilket gör att man får en väldigt god kommunikation med både elever, elevhälsa, lärare och rektor. Och det är superviktigt enligt mig. Hej, jag heter Nanook och jag går i årskurs 1 på amerikanska gymnasiet. Mina tre highlights av skolan är: man får en Summer Academy-möjlighet där man får utveckla sin engelska nivå och andra internationella kunskaper i Kalifornien till sommaren, där man tar en språkresa och får uppleva lite kulturen i amerikansk high school. En till highlight som jag skulle säga är väldigt bra är treterminssystemet. Jag tycker bara hur det funkar, hur det är uppbyggt med loven och hur man får en veckas lov, extra lov. Är väldigt bra för att verkligen ja, relaxa och ta lite så här, mer frihet och fritid till att tänka efter på vad man har fått på sin betygsprognos till exempel och hur man ska utveckla sig till nästa termin. En till jättebra grej tycker jag är hur vi använder engelskan på skolan och hur på vissa lektioner, typ, till exempel i samhällskunskapen, om vi snackar om USA-valet till exempel just nu, så är det ju väldigt bra att kunna ha de här engelska lektionerna för att man får ett helt nytt perspektiv på både ämnet och världen runt om sig. Välkommen tillbaka till Stockholms öppna hus för amerikanska gymnasiet. Vi vill bara påminna om att vi har en livechat. Ni kan ställa frågor till oss i kommentarsfältet och vi sätter live på både YouTube och Facebook. Och sen har vi då också en sms-live-funktion med numret här nere. Så det är bara att smsa in din fråga så får du svar direkt. Yes. Vi ska gå över nu till lokaler och klassrum i skolan. Vår skola är ju uppbyggd exakt som Stockholms skola kommer vara. Så vad tycker du om lokalerna, Henrik? Lokalerna här är väldigt, väldigt bra och det finns ju
en kombination av vanliga klassiska klassrum med bänkrader, men också klassrum speciellt utformade på erfarenhet och beprövad forskning på vad som man kan optimera rent klassrumsmässigt för att, ja, men för att effektivisera lärande och koncentration. Och då igår, för er som missade sändningen igår, så gjorde vi ett längre inslag där vi gick runt och visade 3 stycken modeller av klassrum jag har här på skolan. Och det inslaget kommer vi att visa nu. Så kan det gå! Och här har vi då ett helt vanligt traditionellt klassrum. Och här är vi då ungefär 2 lektioner per vecka i respektive kurs. Och i varje klassrum finns ju också en sån här tv-tavla som används för att, ja, men, ha presentationer, ha genomgångar, och de här tavlorna går ju också att rita på. Och det är ganska praktiskt, för att det finns, i varje rum finns det en sån här och även en vanlig whiteboard. Så om du har någonting uppsatt på tavlan, exempelvis en mattegenomgång, sen behövs ett extra tal, en lite längre uträkning, så kan man göra det på tavlan bredvid, så slipper man ta bort det eller suta någonting. Då går vi ut här igen. Vårat ALC Dream Room. Och det här kanske inte är som alla traditionella klassrum som man är van vid. Vi har till exempel en mossvägg här. Yes, och häromdagen så upptäckte jag att det här var en riktig mossa. Först trodde jag faktiskt att det var plast. Och den här mossan suger åt sig dåliga energier, dålig luft och absorberar och utstrålar då bra luft igen. Och det gör ju också att det blir väldigt, alltså, ofta kan man uppleva när man sitter i ett klassrum att det är ganska, man blir ganska trött för att det är ganska dålig luft. Men när man har såna här så blir det också att det blir en fräsch luft under hela lektionen. Och det tycker jag är väldigt skönt, så ofta får jag ganska gott i huvudet. Precis. Och hela klassrummet är då fyllt med massa växter. Och de är ju då utformade så att det ska bli bättre för till exempel diskussioner och debatter kanske i klassrummet. Och tanken är ju då att man ska vara i dessa klassrum en gång, en lektion per vecka, och i traditionella klassrum 2. Vi är från amerikanska gymnasiet i Göteborg. Vi går natur. Vi är i Stockholm idag och kollar in lokalerna för den nya skolan som vi öppnar här. Framför mig så är själva byggnaden och där inne kommer vi ha klassrummen. Bakom mig så har vi en fantastisk utsikt som kommer att gå att se från klassrummen. Här är vattnet! Här nere så har vi även en brygga som vi ska gå ner och titta på alldeles strax, där vi hoppas att man kan ha lite roliga kanottävlingar eller ta hit ett skolskepp eller liknande. Spännande saker. Nu kan man säga att trappuppgången är inbyggd med amerikanska. Första bryggan. Bakom mig har vi skolan och här framme ser det ut som att Maja sitter och njuter av utsikten kanske. Skulle inte du plugga matte här? Nej. Nej. Men man kan ju inget annat än att älska utsikten, den är ju superhärlig. Nu är vi då på andra bryggan och här bakom alla träden ser vi skolan. Och framför oss här så tror jag att Hanna är lite sugen på att bada. Hade det varit lite varmare så hade hon nog faktiskt tappat i. Det är ju ändå badbryggan liksom. Ja, det kan ju stämma i och för sig. Så, vi befinner oss alltså vid den tredje och sista bryggan här. Det var där uppe vi stod och filmade förut, så det är inte jättelångt ifrån skolan. Den här bryggan kallas då för lärarbryggan och jag tänker att just på... jag skulle säga because... Det får liksom bli på svenska, tänker jag. Jag tänker inte prata normalt. Jag kan inte ens prata normal svenska. Men du går ju amerikanska. Jag går amerikanska! Okej, så på grund av det så kommer ju eleverna naturligt ta över bryggan. Det är även härifrån kanotklubben kommer att utgå. Man kan paddla mellan bryggorna. Heter det paddla eller ro? Man kan inte sånt här, det är ju inte sånt.
Det är i alla fall här mellan de kommer köra. Och vi har även grymma möjligheter här för att tävla mot andra skolor. Välkommen tillbaka till Stockholms öppna hus för amerikanska gymnasiet. Vi sänder just nu live från amerikanska gymnasiet här i Göteborg. Och vi ska nu gå in mer på de olika linjerna. Här på skolan så har vi natur, teknik, samhäll och ekonomi. Tilda som går årskurs 2 går ekonomi. Och varför valde du den linjen? Ja, jag går ju då ekonomi. Och jag valde det främst för att det är en ganska bred utbildning. Och för jag intresserar mig mycket om företagandet och företagsdelar i det. Som man exempelvis får i då företagsekonomin. Och liksom olika företag byggs upp och hur det ser ut i världen och liksom allting samarbetar. Och det är något jag finner väldigt intressant, så därför valde jag den. Yes. Både natur, ekonomi och samhälle har alla tre inriktningar. Och jag går ju samhälle, jag valde det för jag är lite mer inriktad i SO-ämnena. Som historia exempelvis. Och vi har ju, som inte många andra skolor har, samhällsmedia, vilket jag kommer välja. För jag är väldigt intresserad i medieproduktion. Nu kommer vi klippa vidare till några lärare som ska berätta mer om inriktningarna vi har här på skolan. På amerikanska gymnasiet har vi samhällsvetenskapsprogrammets alla tre inriktningar. Vi har samhällssamhäll, samhällsmedia och samhällsbeteende. Man kommer välja vilken inriktning man vill ha i tvåan. Men i ettan får man lite mer information från SYV av vad alla de här inriktningarna innebär. Men en grej att komma ihåg är att alla inriktningarna ger samma behörighet inför fortsatta studier. Varför jag valde samhäll är för att jag ville gå samhällsbeteende. Och jag tycker det är extremt roligt att lära sig mer om kommunikation. Hej, mitt namn är Simon Strömberg och jag undervisar i historia och religion på amerikanska gymnasiet. Och samhällslinjen kan jag slå ett extra slag för är ju då det som riktar sig mot de som är lite intresserade av kanske just då historia och religion, men även samhällskunskap för människor och egentligen människors öden, så där skulle man kunna säga. Ja, jag tycker att du ska välja samhälle och amerikanska gymnasiet om du vill utvecklas inom de här ämnena. Hej, mitt namn är Tim Magnusson och jag är en av lärarna här på naturvetenskapliga programmet och amerikanska gymnasiet. Jag ska nämna lite snabbt om vad naturvetenskapliga programmet faktiskt innebär. Så naturvetenskapliga programmet är det programmet för dig som är studiemotiverad och vill nå långt i den akademiska världen. När du vill bli till exempel läkare eller veterinär eller apotekare, tandläkare, alla de här yrkena, då får du en jättebra bas om du läser det naturvetenskapliga programmet. Kurserna man läser är till exempel fysik, kemi och biologi. De är specifika för just naturvetenskapliga programmen. Dessutom så läser man en hel del matte. Beroende på vilket utav de naturvetenskapliga programmen man väljer, alltså natursamhäll eller natur-natur, så läser man lite olika matte. Natursamhäll kräver att du läser upp till matte 3C. Det vill säga det är 3 stycken 100-poängskurser på gymnasienivå. Men du kan välja till matte 4 och den meritpoängsgivande kursen matte 5. Medan i natur-natur så läser du matte 1C, 2C, 3C, 4C obligatoriskt. Och kan också välja till matte 5C. På ekonomiprogrammet finns 2 inriktningar, ekonomi och juridik. Om du inte har någon koll på dessa så handlar ekonomi lite mer om lite mer matte, lite mer företagsekonomi, samtidigt som juridik inte har lika mycket matte. Är du osäker på vilken du vill välja så kommer du inte välja inriktning förrän i tvåan. Och då kan du få hjälp av SYV för skolan med det.
På amerikanska gymnasiet har vi också en unik möjlighet att starta UF-företag varje år på ekonomiprogrammet. Vilket innebär att man alltså kan göra det i ettan, tvåan och trean och inte bara i trean som får hålla hela stöden. Känns detta intressant så rekommenderar jag verkligen ekonomiprogrammet hos oss. Hejsan, jag heter Brennan. Jag är lärare här på amerikanska gymnasiet. Jag undervisar företagsekonomi. Varför ekonomiprogrammet? Ekonomiprogrammet är en högskoleförberedande program som ger dig behörighet till studier på universitet. Men utöver det så ger det en förståelse för hur juridik och ekonomin påverkar inte bara oss här i Sverige, utan hur det påverkar hela samhällssystemet. Vill du arbeta som jurist? Vill du arbeta som civilekonom? Vill du lära dig hur man marknadsför en produkt eller starta, driva och utveckla ett företag? Då är ekonomiprogrammet någonting för dig. Teknikprogrammet på amerikanska gymnasiet är för dig som gillar matte, teknik och webbutveckling. Vi arbetar med MacBook Air, där vi är en Apple-certifierad skola. Så om du gillar teknik, webbutveckling och matte så är teknikprogrammet på vår skola någonting för dig. My name is Sandy. I'm the teacher here at for technique at Amerikanska gymnasiet. We here learn about basic programming in HTML, CSS, and JavaScript. We also learn programming in Python and then game development. We have a robot called Fable, which helps the learners to visualize the programming techniques as well. We are an Apple school. Teachers work towards the Apple certificate as well. And we learn the coding on different platforms. So the idea is you can leave the school with various skills to help you with the future university or employability. Hej, jag heter Ellen Persson och jag jobbar som studieyrkesvägledare här på amerikanska gymnasiet. Jag tänker att vi ska kolla lite på de olika programmen vi har här och lite vad behörigheten är, vad man får för behörighet efteråt. Det är så att vi har fyra program på den här skolan. Vi har ekonomiprogrammet, samhällsprogrammet, teknikprogrammet och naturvetenskapsprogrammet. Och alla de här programmen är högskoleförberedande, som det heter. Och det innebär att man har möjlighet att söka vidare till högskola och universitet sen efter gymnasiet. Vi har en liten översikt här. Den här kan ni även hitta på vår hemsida på amerikanskagymnasiet.se. Den ger en liten översikt på de olika programmen och behörigheterna efteråt. Som jag nämnde så har vi då bara högskoleförberedande program. Sen finns det någonting som heter särskild behörighet. Och det innebär att man behöver läsa vissa kurser för att kunna söka en specifik utbildning. Samhällsprogrammet och ekonomiprogrammet, de är väldigt lika i behörigheten. Så att om man är inställd på att läsa något av dem så kan det vara klokt att gå lite mer på intresse. Om man är mer intresserad av ekonomi och veta mer om hur det fungerar så är det ju bra att välja ekonomiprogrammet. Medan samhällsprogrammet handlar mer om samhället i stort och sådär. Sen har vi då teknikprogrammet och naturvetenskapsprogrammet som också är ganska lika behörighetsmässigt. De ger lite bredare behörighet, man har möjlighet att söka lite fler utbildningar efteråt om man har gått om programmen. Som ni ser här så är det ju de gröna, det betyder att man får särskild behörighet till väldigt många olika områden. Den röda klicken här, det innebär behörighet till läkare, veterinär, civilekonom och så vidare. Den här går som sagt att hitta på vår hemsida på amerikanskagymnasiet.se och där finns även lite mer om våra olika program som man kan läsa in sig på.
Välkommen tillbaka till det öppna huset för Stockholms amerikanska gymnasiet. Vi sänder just nu live från amerikanska gymnasiet i Göteborg. Vi ska gå över till vårt treterminssystem. Men innan dess, skulle det vara... skulle det vara så att ni har några frågor som har dykt upp under programmet, så kan ni ställa dem via vår sms live-funktion. Nummer 10, där, precis. Det är bara... Vilken fråga som helst är det bara att ställa, så kommer vi svara direkt. Vi har också en gruppchatt i YouTubes kommentarsfält. Yes. Och Facebook. Så det är bara att ställa era frågor så svaras det. På. På, exakt. Men nu går vi här till treterminssystemet. För vi är det enda gymnasiet i Sverige som har tre terminer. Och vad tycker du om det? Jag tycker det är väldigt bra. Och speciellt då under hösten. För det är en väldigt lång period mellan sommaren och julen. Det är väldigt många mörka månader. Och det kan ses som ganska... Men jag tror att det kan ses som ganska... Ja, men, jobbigt för många. Jag menar, det finns ju ett anledning till varför det finns ett yrke som heter höstdepression liksom. Så att på amerikanska gymnasiet får vi ju 2 veckor istället för 1 vecka höstlov. Och det är väldigt, väldigt skönt, för då får man tid att återhämta sig och samtidigt göra saker man kanske tycker det är kul. Så att man får ett längre avbrott där och också ny energi kring att ta sig an oktober och november månad, som kan vara lite, men det blir mörkare innan då julstämningen kommer. Men exakt. Och hur treterminssystemet fungerar kommer vi se nu. Terminer fungerar så här vid amerikanska gymnasiet. Termin 1 inleds den 13 augusti och pågår fram till 25 oktober. Termin 2 från 11 november fram till 7 februari och termin 3 24 februari fram till 10 juni. Och även loven förändras. Sommarlovet blir något kortare, höstlov och sportlov förlängs och blir 2 veckor, medan påsklov och jullov är som vanligt. Välkommen tillbaka till Stockholms öppna hus för amerikanska gymnasiet. Vi ska nu gå över till studieguiden här på skolan. Studentguiden. Studentguiden, ja. Och studentguiden kan man säga att det är ett kompendium på alla de många olika papper som man får när man börjar på en ny skola. Och det är egentligen en sammanställning kring de regler och förhållningssätt vi har här på skolan. Och också kring, ja men, strukturer, kring hur vi beter oss mot varandra och kring hur vi beter oss i skolans miljöer. Saker som att vi förväntas komma i tid till lektionerna. Till precis. Exempel. Och vi dricker och äter inte annat än vatten på lektioner. Och det här gör vi exempelvis för att det inte ska bli nedskräpning. Och också för att vi ska kunna hålla en hög koncentration på lektionerna. För att om man ska sitta och tugga på någonting, det kan ju ta tid av lektioner. Och det kan också låta. Men skulle det vara så att man har ett längre prov exempelvis, kan man ju självklart ha med någonting att äta om man skulle vilja det. Yes, så allt det här får man ju i början av sitt gymnasieår på amerikanska. Precis, och det blir också, men det blir också, skapar också en tydlighet, och man vet vad som förväntas av en som elev när man börjar här, men också vad man som elev kan begära av skolan. Och nu ska vi få höra en av skolans medgrundare och styrelseordförande Joel Hedig att berätta lite mer om skolans värdegrund och tanken bakom bildandet av amerikansk gymnasiet. Hej, jag heter Joel Hegart, arbetar som styrelseordförande i amerikansk gymnasiet och en av grundarna till skolan.
Vi som står bakom skolan har lång erfarenhet av att driva och starta skolor i Sverige. Mer än 16 gymnasium har vi startat sedan tidigare. Vi har själva arbetat både som lärare och rektorer i grundskola och gymnasium. Under våren 2015 så föddes en idé, idén om amerikanska gymnasiet. Vi har tagit det bästa från amerikanska och svenska skolor baserat på forskning och erfarenhet och startat amerikanska gymnasiet. Varför just amerikanska gymnasiet? Varför då? Jo, vi tänker så här att USA har ju under lång tid varit duktiga på innovation, teknik, forskning, idrott, naturvetenskap, entreprenörskap. Och det handlar i grunden om kultur, det vill säga ett sätt att tänka, ett sätt att vara. Vi kan kalla det sociala lim som håller ihop ett samhälle eller en organisation. Kulturen sitter inte i väggarna utan huvudet på oss som lever i samma kultur. Oavsett om det är nationen, organisation, en skola eller familj. En av grundtankarna med amerikanska gymnasiet är att skapa en sån anda där det är okej att våga tänka lite stort. Att våga tro på sig själv och sin förmåga och gå utanför sin egen komfortzon. Vi vill också skapa en miljö där det är okej att testa och att göra misstag. Det är ofta i misstagen man lär sig. Vi kallar det för learning by doing. Våga göra fel, våga testa och därigenom lära mer. Amerikanska gymnasiet ger eleverna möjlighet med ett amerikanskt high school. Professionella lärare med auktoritet, tydliga spelregler och därmed en lugn och bra arbetsmiljö i en positiv och coachande anda. Vi erbjuder studiemotiverade elever med ambitionen att läsa vidare en unik miljö. Utbildningen ger svensk gymnasieexamen, erbjuder beroende av program, samtliga särskilda behörigheter som finns för studier på universitet och högskola i Sverige. Vi har ett uppdrag och en vision. Vi arbetar för att våra elever och medarbetare ska nå sin fulla potential. För vårt gymnasium så är varje elev och medarbetare väldigt viktig. Vi följer noga kunskapsutvecklingen men även personlig utveckling för varje elev. Och på så sätt så långt som möjligt försöka hitta sin egen unika egenart eller sin egen fulla potential helt enkelt. Det är vårt löfte. Vi tror att alla kan. Vi tror att du kan. Vi hjälper dig att finna din unika egenart, din fulla potential. You can do it! För att skapa en kultur som möjliggör detta så har vi tydliga värderingar som gäller för alla på skolan. Såväl lärare som elever. Vi får samtal om och träna våra värderingar så att alla förstår och kan leva efter dem. Det är först när du på djupet har förstått och har tränat och diskuterat de här värderingarna som du kan leva efter dem och förstå dem i vardagen också och som skapar den här fina miljön som vi har. Så det är bara på väggen så har det ingen större betydelse eller en broschyr utan du måste prata om dem och träna de här värderingarna. I vår logo så står det fortitudo. Det betyder mod eller tapperhet. Vi tränar mod bland annat genom speech. Speech är en viktig del för oss för att kunna just utvecklas som människa. Att våga stå på scen och tala helt enkelt är något som många av oss tycker är ganska jobbigt. Men genom att träna ofta så kommer du att känna tryggare på scen. Vi har också spelregler, ordningsregler för att säkerställa att det är lugnt och fint i klassrummen som vi alla som arbetar på skolan följer och vi tränar oss också i det och diskuterar hur det ska fungera. Speech och retorik är någonting vi tränar mycket. Genom att vara mycket på scen så får du en säkerhet i det. Vi tränar också studieteknik. Redan från start för att lära grunderna i studieteknik och hur det fungerar för att du ska kunna lättare ta till dig kunskap hur man kan läsa material snabbare och så vidare. På eftermiddagarna så har vi även då fokus på klubbar, det vill säga du kan delta olika aktiviteter på skolan, olika klubbar, precis som på high school i USA. Vi har också extra fokus på träning och idrott på skolan, det är någonting viktigt för oss. Alla vet ju att det handlar om att även knopp och kropp ska må bra, då behöver du även hålla dig fysisk trim då. Det som också är viktigt för oss det är det här med språk och engelska. Mycket av världen idag handlar om att kunna kommunicera på olika språk. Engelska är världsledande, därför har vi någonstans runt 50% undervisningen är på engelska. Du behöver inte kunna engelska perfekt när du kommer hit, men vi hjälper dig med träningen i engelska från start när du börjar. Avslutningsvis vill jag lämna ett budskap till dig. Vi på skolan kommer att göra allt vi kan för att utmana dig att nå din fulla potential. Det är vårt löfte till dig. Välkommen till amerikanska gymnasiet.
Nu är vi tillbaka här i amerikanska gymnasiet på Göteborg för Stockholms öppna hus nu som vi. Live-sänder. SMS-chatt finns, numret är här. Bara att fråga på. Skicka in era frågor så får ni svar direkt. Och ni kan även ställa frågor direkt i kommentarsfältet här på YouTube eller på Facebook så får ni svar. Fråga hur mycket ni vill, det är bara kul med frågor. Precis. Nu ska vi gå över lite till gå över till Office. Office här på skolan är som man brukar kalla grupprum. Vi har, hur många office? Några stycken som är samlade på ett och samma ställe här i skolan. Och detta är för att om man har grupparbeten i klass så kan klassen splittra upp sig och ta ett office var. Man kan även boka upp office själv och sitta och plugga där om man skulle vilja. Så det är en väldigt smart grej. Så vad tycker du om Office, Henrik? Ja, men det är väldigt, väldigt bra, men jag tycker uppskattar gruppen väldigt mycket. För att du kan sitta i en grupp och ett grupparbete, men du får sitta själv om du behöver lite lugn för att plugga för ett prov exempelvis. Exakt, så det är väldigt smidigt. Sen har vi ju även en American Diner som motsvarar vår matsal här på skolan. Precis, och i American Diner så serveras ett vegetariskt alternativ och så ett köttfisk eller kyckling heter det, alternativ varje dag. Och nu ska vi föra vår receptionist och skolvärd Karen prata lite mer om American Diner. Hi everyone, I'm Karen and here we are in the American Diner here in Gothenburg and you guys are going to have a nice diner in Stockholm. It's going to be just the same. We're going to have great seating and great place to sit and have some nice food. We have very nutritious food. We have the nice good meals of roast beef or meatballs and potatoes, and then we also have a vegetarian option. And so when you have a vegetarian option, we have good salads and tomatoes and cucumbers and all the good stuff that you want to eat, and pasta salads, and I think you will really enjoy it. So, and students have an option to pick and choose if they want to have more salads or more meat dishes, so which we listen to students and we really like that. A little American style, a little, sometimes we have hamburgers and no junk food, but we like to go for the healthy aspect of the food. And yeah, I think you really enjoy pretty much all the choices we have. Here we have, this is a great chair seating. It's very comfortable. You just kind of sit down, relax, and enjoy your meal. And here you have also nice checkerboard flooring here. It's really nice, I have to say, nice design. The principal and me have designed this place, so we kind of wanted to make it more American style and comfortable for students to really, really like it. So yeah, I hope to see you guys in Stockholm and enjoy this nice diner concept. So see you guys. Yeah. Välkommen tillbaka till Stockholms öppna hus för amerikanska gymnasiet. Vi livesänder just nu från amerikanska gymnasiet här i Göteborg. Yes. Vi ska nu gå över till yearbooken, för det här är också något som skiljer sig från alla andra gymnasieskolor. Vi har ju inte en vanlig skolkatalog utan en yearbook. Vi har olika teman. Förra året var det Disney. Och detta året så ska vi ha decade. Årets decade, och då får varje klass då välja ett decade som man vill. Ja, men klädmässigt då, eller bildmässigt eller färgmässigt inspireras av. Yes, och här ser ni då SA19B. Min och klass. Och de har klätt ut sig till olika Disney-karaktärer. Och då har vi ju då en yearbook-kommitté här på skolan som man kan gå med på. Det kommer ni också ha i Stockholm. Och vad kan hända i yearbooken, Henrik? I yearbooken så sätter ju alla årskurs 1 sin freshman quote. Och en freshman quote är, ja men det är ett citat eller en quote som man då vill ha med sig under sin gymnasietid. Och så kunde titta tillbaka på när man tar studenten. Och i trean så sätter man då sin senior quote. Så kan man ju se om det går att jämföra eller om det var liksom, ja men om det finns någon likhet eller kanske något man har lärt sig under sitt år här på, eller sin år här på amerikanska gymnasiet. Exakt. Och som vi sagt så skiljer det sig väldigt mycket. Man får ju först och främst spexa upp sitt klassfoto, men man får även skicka in egna bilder som man har till quotet sen. Det är bilder från Instagram här också, så att från folk som kan prata Instagram som man har skickat in. Exakt. Så det finns ju en ganska stor frihet där. Och nu kommer vi klippa till Maja som kommer berätta om sitt utbytesår i USA och lite mer om yearbook.
Hej, jag heter Maja och här sitter jag och håller i en yearbook, precis som vi ska släppa här på amerikanska. Det här är min yearbook från när jag var utbytesstudent i USA förra året. Och jag tänkte väl bara att jag ska visa er lite hur det fungerar och vad man kan göra med yearbooken. Så i början här så är det två vita sidor och här är det väldigt kul att skriva meddelanden till era kompisar. Som ni ser att jag har fått några stycken här från mina närmsta vänner, min favoritlärare. Det är väldigt roligt, det blir ett minne för livet liksom. Sen kan man bläddra lite. Så kommer det lite olika bilder från året. Lite frågor som vi har fått svara på. Lite senare i boken så kommer det de enskilda bilderna. Och så har de sina senior quotes, precis som vi kommer ha. Vi kommer ha våra freshman quotes första året. Och sen senior quotes sista året. En yearbook är ju ungefär samma sak som en vanlig skolkatalog. Fast det blir väldigt mycket mer personligt. Vilket absolut är det bästa. Så, nu är vi tillbaka här i amerikanska gymnasiet i Göteborg. Där vi livesänder för öppet hus till Stockholms amerikanska gymnasium. Vi ska gå över till homecoming event som vi har här på skolan. Vilket också skiljer oss från andra gymnasieskolor. Homecoming event, vad är det för något? Homecoming event är influerat från USA där man har en skolkultur kan man ju kalla det. Och det är också en inspiration för amerikanska gymnasiet. Det var en inspiration för grundarna till skolan. Och homecoming event, ja men det är som liksom, ja men det är som skolan maskeraddagar bland annat. Man kan exempelvis på Naked Red for Santa som är upcoming. Där alla kommer i utstyrslar likt och tomterelaterade, julrelaterade. Och vi har bland annat större event på som är AG Awards som är vår stora gala som i år kommer att livesändas den 17 december klockan 19 på YouTube och Facebook. Vi har även MIC, Make It Count-debatten som vi pratade om tidigare. Precis som vi har här i Göteborg så kommer ni ha i Stockholm 3 stycken tavlor för varje termin där det står vilka datum de olika eventen är. Så vilket är er favorit? Eller vilket ser ni mest fram emot som kommer upp? Ja, jag ser nog mest fram emot Love is in the Air eller Crazy Harry, tror jag. Du då, Henrik? Jag ser fram emot de stora eventen, MIC, Make It Count, januari och AG Awards då, som kommer livesändas. Jag jobbar mycket med den livesändningen för att få det hur bra som möjligt, för att få det hur så bra det bara går. Och vi hoppas bland annat kunna få filma in i konserthuset i Göteborg. Det ser vi riktigt mycket fram emot faktiskt. Ja. Har ni några frågor om homecoming event eller andra så har vi en sms-chatt som står här. Ja. Eller chatten eller i kommentarsfältet. Exakt, i YouTube eller Facebook. Nu kommer vi klippa till ett inslag om just homecoming event. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
days, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Så kör vi. Välkommen tillbaka till Stockholms öppna ljus här som är live från amerikanska gymnasiet i Göteborg. Har ni några frågor som har fått ut under programmet så kan ni ställa dem via bara sms live. Nu vet jag där, kolla på det. Ni kan även ställa frågor till vänster eller var det nu ligger, kommentarsfältet här på YouTube eller Facebook, så kommer ni få svar direkt. Yes. På vår skola så har vi ju såklart kunskapskrav. Vi följer de svenska kunskapskraven, men istället för att sätta betyg så har vi poängsystem. Ja. Så vad tycker du om poängsystemet? Poängsystemet är väldigt, väldigt bra, för det är en väldigt tydlighet. Eftersom att det är samma på allting. Alltså du får en poäng, du får en viss poäng på prov, inlämningar, prestationer, ja, vad det nu kan handla om. Och varje poäng vet man sedan innan är värt ett visst betyg. Så det är inget snack om saken. Och det ger en tydlighet och det ger en struktur. Och man slipper de här skriftliga omdömena. Mm. Jag har inte gått på den här skolan hela tiden. Jag gick på en annan skola första terminen. Och där var man väldigt mycket för att man ville gå ifrån betyg och till att man fick en text som bedömning istället. Och det tyckte jag var ganska otydligt. Och det var liksom, man fick fråga hela tiden. Och tills liksom man fick ett svar på en bokstav. Jag vill hellre ha en bokstav för att det för tydlighetens skull. Och då vet man också vad man behöver jobba extra på i vilken kurs. Mm. Jag tycker också att det är speciellt bra med poäng, för jag tycker att det ger en tydlighet, precis som Henrik sa. Yeah. Sen har vi ju också på skolan att klarar man inte ett prov så har man ju obligatorisk läxhjälp. Men detta är ju inte som ett straff, utan det är ju mer för att du som elev ska kunna uppnå det du faktiskt kan. Och det är ju det vi kämpar för på skolan, att varje elev ska kunna ge det kriterier som de förtjänar. Och nu kommer vi ge ett litet klipp här om hur poängskalan fungerar. På skolan har vi ett poängsystem som går från 0 till 100 där 50 är godkänt. Vi tänkte försöka visa det här, den här poängskalan med hjälp av trappan här. Just nu står jag på 50 poäng, vilket är ett svagt men ändå ett godkänt. Hade jag gått upp ett steg så hade jag hamnat på 55, vilket är ett mer stabilt E. Jennifer, du står på 70 poäng. Ja, jag står ju då på 70 poäng precis som du sa, Emma. Och jag har ett väldigt svagt C just nu. Om det skulle vara så att jag hoppade ner till 65, då hade det varit ett väldigt starkt D. Men nu som tur så står jag på en C-nivå. Jag här på en stadig 80. Det är ett svagt B är ju. Och om jag skulle ta mig upp till det här 85-trappsteget här, då hamnar jag på ett väldigt stabilt B.
Och Elin här står ju på, vad står du på, 95? Ja, jag står på 95 här, vilket är ett stabilt A. Hade jag hoppat upp till 100 poäng, vilket är maxpoängen, så jag på ett riktigt stadigt A. Hej och välkomna tillbaka till Stockholms öppna ljus här, som är live från amerikanska gymnasiet här i Göteborg. Den här livestreamen håller på att ta sig till sitt slut, men vi har fått in väldigt många bra frågor. Ja, och vi vill tacka så mycket för det. Vi förstår att ni har försökt ha fler frågor, och använd gärna vår sms-live-funktion. Numret ser ni här. Det är bara att skicka ett sms så får ni svar direkt. Och ni kan även ställa svar via kommentarsfälterna. Var på skärmen de nu är, det lär jag mig aldrig. På YouTube eller Facebook. Yes. Vi vill också tipsa. Vi vet hur svårt det kan vara att välja skola och inriktning eller linje på gymnasiet. Så vi tipsar verkligen om att ställa så många frågor ni bara kan, så att det blir en bra känsla över skolan ni valt. Ja, så nu kommer ett litet klipp om svar till väldigt bra frågor. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with. Let's take it. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's go for now. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're. Nu har denna livestream lidit till sitt slut, och vi vill tacka alla som har följt med oss och varit intresserade av vår skola, och tack för alla underbara frågor. Vi vill önska alla lycka till. Med ett gymnasieval. Yes. Hoppas att vi ses på amerikanska gymnasiet i Stockholm nästa höst. Ta hand om er, ha det bra. Samma. Hejdå! I'm
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Där vi tog T-banan ifrån T-centralen, vilket var supersmidigt. Och jag, Elin, vad ser vi i bakgrunden? Ja, bakom oss ligger skolan, bara några hundra meter bort. För amerikansk gymnasiet i Stockholm. Woohoo!